Så där, nu har äventyrarna allihopa kommit fram till Svärdsmästarens akademi. Jag har därmed uppfyllt uppdraget för kapitel 3 och får öppna tyvärr för kapitel 4. Här kommer det. Oj, det här var lite ovanliga saker som gick upp. Och sen det här bladet med jag ska läsa berättelsen som innan. Är ni beredda? Det här är kapitel 4. En hjältes berättelse. Jag sa det är dags, suckar svärdsmästaren Karla när han berättar ert ärende. Ja, det är ingen överraskning. Frågan var bara hur lång tid det skulle ta innan onda trollkaren kom tillbaka. Jag kan också se att ärkekansler gjorde rätt som skickade just er. Ni har potential, även om ni har en bit kvar. En bit eller två, säger hon och sneglar på en av er. Karlas ansikte ändras. Nu såg hon trött och sliten ut. Nu ler hon och det är något som glimmar till i ögonen. Jag minns hur det var. Utforskandet, äventyren, hjälteskapet. Ni måste gå samma väg om ni ska ha en chans att driva bort den onda trollkaren. Inte alla kan bli hjältar, men var och en av er har gnistan som behövs. Karla skrattar till förvånansvärt högljutt. Så drar hon sitt svärd och gör några rörelser som är så snabba att det är svårt att se vad som händer. Jag ska lära er något som är viktigt att ha med sig på vägen mot hjälteskap. Ser ni pricktavlan på vägen där borta? Plötsligt har Karla en kastkniv i handen som hon slungar mot väggen. Kniven sätter sig i träet mer än 2 fot från pricktavlan. Så tar hon fram en hel handfull fluxkristaller. När hon krossar dem kan ni faktiskt känna hur flödet vajar till. Ni går fram till väggen tillsammans. Kniven sitter inborrad precis i mitten på pricktavlan. Det är dags för er att gå hjältens väg, säger Karla. Känn flödet, följ flödet. Sök äventyret.